Nu ska vi tala om... Det har varit en långvarig fight mellan Olof Lund och superstjärnan Zlatan. Och igår så var det presskonferens. Ja, det var det. Och Zlatan sa... Vi kollar helt enkelt. Så här sa Zlatan i samtal med vår egen Olof Lund. Yes. Just med tanke på det du pratar om, slutpunkten. Du inleder ju en del andra projekt. Bland annat lanserat en parfym i sommar och en del annat. Det kommer en klädkollektion med Dressman. Hur viktigt är den delen av ditt liv? Jag får ju tjäna pengar av dig. Varje gång något händer så säger du att han inte tillräckligt med pengar. Är det så? Nej, jag har inte kommenterat din inkomst. Den är ju rätt god. När det hände med Dressman så sa du att han har tillräckligt pengar. Han behöver inte gå in i det. Nej, jag försvarar ju din Dressman dig. Jo. Jo, jo. Tror mig, jag behöver inte ekonomi. Mer eller mindre, jag behöver inte. Jag gör det här med glädje. Det är nya projekt som händer. Kul att göra. Det är nya äventyr. Och när det går bra och svider i dina ögon, då njuter jag ännu mer. Kan det vara en extra kick att ersätta just fotbollen, att få framgångar på andra plan? Nej, det är precis som när jag spelar fotboll. Det blir en extra kick när du får en till magen. Just det är det bästa. Ja, jag slutar där. Tack. Alltså, där lät det alltså på presskonferensen igår. Och välkommen hit, Olof Lund. Välkommen hit också Robert Laul, som är fotbollsjournalist på Aftonbladet. Tackar. Ja, vad är grejen egentligen mellan dig och Zlatan, Olof Lund? Ja, det vet jag inte riktigt egentligen. Nu tror jag att han är lite irriterad för att jag skrev i Café om... att jag tycker att det är för hovsamt kring honom, både från medias håll men även från förbundets håll. Att man liksom, han kan göra egentligen vad han vill. Och, ja, jag kan ju inte säga att min tes inte stärktes, åtminstone till viss del av gårdagens uppträdande. Sen gillar han ju att trycka till folk som på något sätt, jag menar Robert har också blivit utsatt och blivit kallad vad du är för ful och vad det nu har varit. Alltså jag menar, det här är något genomgående som funnits hela tiden och slatt. Mm. Men är det en... Är det allvarligt det här eller är det bara liksom lite kul kanske för er att bli utpekade på det här sättet? Nej, alltså det är väl sånt man får leva med. Jag menar, vi kritiserar ju folk och vi får vara beredda på att ta kritik. Men forumet som det händer nu med Olof här är ju väldigt märkligt. Jag menar, han är ändå lagkapten för det här landslaget och jag hade väl kunnat förstå Zlatan om han hade suttit och försvarat sitt lag, om det hade varit mycket kritik mot det svenska landslaget och han ska stå upp här för sina lagkamrater. Men här får han ju svara på en fullt berättigad fråga då om sina kringaktiviteter som idrottsstjärna och väljer att svara på det här sättet. Ja, men då öppnar han ju upp för kritik och kritik har han fått och kritik ska han ha för det. Ja, jag har en synpunkt på det, för att det kan ju egentligen... Det stänker ju bara på Zlatan själv att han beter sig så på en presskonferens. Men det blottar något annat. Kanske att du har alldeles rätt. Och kanske att det då också hämmar spelet på plan. Alltså, ja, de andra spelarna, andra ledarna kan inte utföra sitt jobb. Därför att de måste hela tiden förhålla sig till Zlatan. Ja, men man ser ju hur svenska fotbollförbundet. Detta är ändå liksom den främsta representanten för det främsta laget i en stor folkrörelse. Och landslagschefen står och skrattar när han tycker att någon annan människa ska må dåligt för att det är en extra drivkraft för honom. Alltså det säger ju ändå lite om hur stämningen är kring Zlatan. Att, ja, det är ingen som vågar gå emot honom. Han är ju förbundet som är tyngt ekonomiskt. De vågar inte störa sig med den stora stjärnan. Och det är ju det som är problemet. Och där menar jag att även vi i media måste liksom tänka till. Därför att det är klart att det finns exempel på kritik att han har fått i media. Jag påstår inte att han har haft någon gräddfil, det upplever han framförallt inte själv, men det har han inte heller. Men de senaste åren har det blivit så hovsamt. Man kommer inte åt honom, de minskar antalet presskonferenser. Så nu får man ju kritik för att man då ställer en icke-fotbollsfråga 3 dagar innan ryssen. Jo, men han ger ju inga presskonferenser. Mm. Inga presskonferenser överhuvudtaget. Dessutom var det en rätt oskyldig fråga. Men rent fotbollsmässigt, Olof, är det så att hans storhet och skillnaden mellan Zlatan och andra, att det är ett problem för spelet i landslaget? Det finns säkert, det är ju lite det Anders Svensson var inne på när han pratade om det förra hösten. Sen är det ju, han är ju så stor och betydelsefull och det är klart att många spelar. En del spelar sig upp till honom. En del spelar sig ju inte upp till honom. Och det är ju klart att jag är inte ensam om att bli utsatt för detta. Detta sker ju säkerligen bakom
dörrarna där också. Men Robert Lall, du håller inte med om att det är sådär hovsamt? Ja, men jag måste bara lägga fram min teori där. Alltså anledningen till att han är så stor, det är ju för att han är en sån oerhört bra fotbollsspelare. Det kommer något annat med det också som du är inne och berör, att det kanske kan vara ett litet problem. Men jag menar, om man då ska värdera det fotbollsmässiga, så tycker jag ändå man måste vara tydlig att han bidrar med så oerhört mycket mer på fotbollsplanen än vad det här då eventuellt skulle kunna vara ett problem. Det bör man vara tydlig och säga. Ja, det går nog plus med råge liksom, skulle jag vilja säga. Men kan du säga ärligen att du aldrig har tassat kring Zlatan? Jag kan inte säga att jag inte har gjort det om du har suttit på en presskonferens exempelvis, för att jag tycker inte att det är journalisternas liksom scen att ställa sig upp och ursäkta mig Zlatan, nu ska du minsann inte göra si och så. Jag menar, det där är idrottspersonernas scen, där tycker jag att man kan hålla en lägre profil. Det är inte liksom forumet för polemik och debatt, utan det är frågor, det är följdfrågor, och sen är det bra med det. Vårat forum är ju det vi skriver när vi pratar i tv, på Twitter och så vidare. Där kan vi vara tuffa och kritiska. Jag tycker inte presskonferenserna ska bli... Har du hejdat dig på Twitter och andra forum? Absolut aldrig någonsin. Jag har en teori kring det här, för att Zlatan han slår ju till höger och vänster. Och sen ler han stort. Och det är lite så han spelar fotboll med. Alltså måste han inte ha ett krig? Det är väldigt tydligt att han är en person som behöver liksom hitta externa fighter. Ja. Så att säga. Så att jag menar, nu när liksom Olof har jabbat upp honom där, då hänger alla tre mot ryssarna. Det skulle inte förvåna mig. Vinsten kanske kommer bli din om du blir... Du får ta på dig den. Nej, jag tar inte på mig någonting. Det är ju på något sätt, det är klart att han är en fantastisk fotbollsspelare. Alltså, det får ju aldrig vara någon tvekan. Han är den största vi har haft någonsin. Och jag tycker det är fantastiskt att han bygger ett affärsimperium och förvaltar det bättre än vad Björn Borg gjorde och så. All credit för det. Men man måste kunna ställa en fråga. Man måste kunna ställa några frågor utan att bli avrättad. Det är ju inte så att jag försöker gå upp och ta hans scen. Jag ställer några enkla frågor. Jag tycker inte det är inte värre än att säga att just det vill inte jag svara på. Jag har full fokus på Ryssland. Vad skulle jag säga då? Istället för att börja trycka till och... Jag fattar inte det. Jag fattar inte att han inte har bättre rådgivare. Jag fattar inte att han inte har bättre... Att förbundet inte hanterar det bättre. Men för honom spelar inte det någon roll nu. Men när han lägger av med sin karriär så kanske det beteendet kommer att svida och kosta. Det kan det absolut göra. Och jag tror inte att han egentligen reflekterar så himla mycket över vad det är för fråga Olof ställer eller vad det är för saker det har handlat om. Han har varit förbannad på folk tidigare. Utan han använder de här tillfällena för att skapa sig sina yttre fiender. Den man för att älskar agar liksom. Man Olof. Det kanske finns någon slags kärlek i botten. Det tror jag inte. Men det är klart att det finns ett problem med media och så. Även om Robert kanske ligger lågt. Eller håller striden levande, så är det ju ändå så att väldigt många medier tassar. Han är så betydelsefull, både för kvällstidningarna som säljer, för oss som ett tv-bolag. Och jag menar, det är ju så att det är stora marknadskrafter. Jag tycker att det är ett absurt resonemang så mycket som vi skriver om honom. Och där är det positivt, det är negativt, det är kritik. Du har hela spektrat där. Jag känner inte igen den bilden som Olof ibland kan ge Aftonbladet som att vi inte har på något sätt håller igen på det här. Alltså, det känner jag inte igen. Tack snälla för att ni kom hit, och så får vi se vad som händer nästa gång, Olof. Det blir spännande.